När bakterierna ökar i mängd ringer matklockan för amöborna, som också snabbt förökar sig. Omättligt kalasande på de proteinrika kropparna. På bred front tar de sig uppåt längs rotens sida, äter den slickande och smackande ren från bakterier. Smälter maten och kissar ut den i form av kväve som växten lätt kan suga upp. Den smakliga betalningen för rotens utsöndringar. Så länge veteplantan växer och sätter frö är dess hunger som störst. Så länge håller den igång det effektiva hushållet i sitt rotsomskök och matar sina kväveleverantörer med sina söta utsöndringar. Men när plantans kvävebehov så småningom minskar, upphör utskänkningen av den energirika vätskan. Sovklockan ringer och bakterierna återgår till vila i brist på föda. Även amöborna återanpassar sig snabbt till matbristen i den tömda restaurangen och minskar i antal. Dramat i rotens närmaste omgivning är över för denna gång. Thank you.